skulle ha en intervju här med ett fotbollslag. Jag vet inte om du kan tänka dig att ta... Nej, det kan jag inte. Nej, det var ju så man kunde vänta sig. Ja, men du kan ju gå och ta den då. Ja, men jag jobbar. Ja, men det är ju... Insalskander, gutta! Henry! Arnsson, vad gör du här? Men Vita hästen är slut för länge sedan. Va? Vita hästen är slut för länge sedan. Det är inte första gången du kraschade nyår så vi... Förklara varför det var en så jävla lång paus. Men att det är du som har stått där bakom draperierna? Ja, vad fan skulle jag göra? Du har ju slå på alla ensemblen nu. Ja, det... Ja. Du, Henry... Falskt Henry! Henry, du tycker om sport, va? Ja, fan. Vi spelar lite boll som grabb, vet du. Norrby, jag brukar gå på Norrby faktiskt. Ja. Det är jag. Precis, och, precis ja, det Henry. Du tycker om fotboll. Så vi tänkte att du ska få vara prao-elev hos oss idag. Prao-elev? Jag har jobbat på Alion förr. Ta den här. Fast det var ju ett tag sedan. Och så tar du ettan och så hoppar du av borta vid arenan. Så kommer det stå en människa där och vänta på dig. Och så ställer du några enkla frågor. Väldigt enkla frågor. Det klarar du, va? Åh, oh, fan. Ska jag sjunga för dem här kanske? Nej, det är jag ska inte. Ska de ta ner under insats? Jag kan ju inte. Nej, det kan ju inte. Inte ut ettan. Buss. Bussen. Break a leg. Aj. Nej. Händligt.